Då tror jag att vi är redo att hoppa in på dagens första punkt, och då tänker jag att det får du presentera, Ellen. Ja, för det första vi ska kika på idag, det är att ni ska få gå med på en digital rundvandring här på Vrakmuseet. Och de som kommer guida runt på den rundvandringen, det är bland annat jag själv. Men sen så är det också Odd Johansen som är Vraks museichef och även Marco Ali som är en av de dykande marinarkeologerna på museet. Så välkomna med på rundvandringen. Kul. Välkomna till Vrak Museum of Wrecks. Det här är ett museum som visar hela det marinarkeologiska kulturarvet på Östersjöns botten. Och man kan faktiskt sträcka det ännu längre och säga att det här är ett museum för kulturarvet under vattnet i en vidare mening. Och det har inte Sverige haft tidigare, så att det här är det första museet som är helt tillägnat kulturarvet under vattnet. Vi befinner oss i en byggnad som ligger på det som tidigare var Galärvarvsområdet i Stockholm, på Djurgården. Och den här byggnaden, den uppfördes på 40-talet för flottans mindre båtar för att förvara och för att reparera och sådär. Byggnaden ligger precis intill Östersjön, och hade ni kunnat se det jag ser nu så hade ni sett ut över Östersjön. Så det är ingen tillfällighet att vi befinner oss just här. Det här är en väldigt spännande byggnad. Den ritades av Paul Hedqvist, en ganska känd svensk arkitekt under sin levnad. Väldigt produktiv och väldigt betydelsefull för funktionalismens införande i den svenska bostadsarkitekturen framför allt. Vi har såklart byggt om den här byggnaden för att göra om den till ett modernt museum. Vi har gjort det på ett varsamt sätt. Utsidan är i princip orörd, men även här inne har vi valt att vara väldigt varsamma. Alltså vi har behållit så mycket vi har kunnat av det ursprungliga, men samtidigt lagt till nya element, nya material som ska passa ihop med det gamla. Och vi hoppas att det här är ett museum som kommer att leva i ytterligare 80 år minst. Den här byggnaden var ju 80 år när vi invigde det nya museet. Vrak är ett nytt museum på ett nytt sätt, brukar vi säga. Dels så arbetar vi på ett nytt sätt med kulturarvet, ett mer hållbart sätt än vad vi gjort tidigare. Men vi arbetar också med en hel region, inte bara med det svenska området. I det här museet så försöker vi att göra så lite ingrepp som möjligt i de lämningar vi visar. Vi har försökt att inte bära någonting, utgräva ut och så som man gjorde mycket förr i tiden, utan vi försöker att dokumentera digitalt ner på botten och sen istället lyfta för dokumentation till olika tillämpningar i de olika utställningar som vi har här. Det samma gäller med föremålen i museet. De kommer inte från en föremålssamling som är vår egen, utan vi har lånat in föremål från andra föremålssamlingar runt om Östersjön. Och det har varit väldigt bra, för det har varit ett sätt att aktivera föremål som annars inte hade varit lika uppmärksammade. Och det har också lett till att vi har fått ett fint samarbete med de institutioner som har lånat ut de här föremålen till oss. I det här museet så har vi 5 utställningar. Och vi ska visa er runt nu. Vi kommer att följa det manus som vi har arbetat med för utställningarna ända sedan vi påbörjade arbetet. Och vi kommer att börja med ett utställningsrum som heter Minnenas hav. Och jag ska strax lämna över till Ellen som ska visa er runt där inne. Hej och välkomna in hit till Minnenas hav, som är den första utställningsdelen här i museet. Här inne så har vi en filmduk som sträcker sig runt hela rummet och även upp i taket. Och tanken är att här inne så får man höra hur Östersjön berättar sin historia och allt som har hänt på havet. Filmen börjar med att man är på stenålder och sen rör man sig då framåt i tiden till nutid i stort sett. Och bakom den här filmduken så finns det också en hel del olika föremål. Och de här föremålen har också plockats ut för att visa lite olika tider runt omkring på havet. De kommer ifrån Sjöhistoriska museets samlingar. Men nu tar vi och går vidare till nästa utställning där Marco Ali kommer ta vid. Hej och välkomna till Havets botten. Nu befinner vi oss i Stockholms skärgård utanför Landsort på 15 meters djup. Det här vraket är vraket efter resande man.
Resande man var ett litet örlogsfartyg. Tänk er Vasa i miniatyr. Vasa har 64 kanoner. Resande man hade ungefär 20 stycken. Här kan ni se spanten av Resande man som ligger där. Vad hände? Hur kommer det sig att det förliste helt enkelt? Det var december 1660. Resande man var på väg med en delegation till Polen. Och när de kom utanför Landsort så var det en häftig storm som gjorde så att besättningen bestämde att man skulle komma tillbaka inomskärs. De ankrade, men under natten hade ett av ankarna slitits loss och då började man dragga. Då beslutade man att kapa den andra ankaret och helt plötsligt hamnade man på ett skär. Och det var så vad Resande man hamnade under vattnet. Som ni ser nu, här står jag på en matta och det är en utprintad version av vraket i skala 1:1. Här finns de här montrarna som ligger ovanför föremålen som vi visar. Inne finns det 3D-modeller, ett punktmoln av 3D-modeller tillsammans med en insimningsfilm av föremålen. På så sätt har vi gjort möjligt att ta upp föremålen och dess historia till ytan, men ändå låta dem vara där de trivs bäst, alltså under vattnet. Det finns endast 3 fysiska föremål här i utställningarna. Och det är tavlan av en av passagerarna, Andreas Bjugg. Målning av hur förlisningen har gått till, som Andreas Bjugg lät måla. Och ett kopparmynt som finns längre in i utställningen. Det här plåtmyntet bärgades 2012. Men i december 2020 så skyddsbärgades flera mynt. Både plåtmynt, fyrkantiga men även runda. Och det gjorde vi för att skydda dem mot plundrare. Men nu kan vi gå till trapphuset. Ja, nu är vi tillbaka här i entrén till museet och nu ska vi strax påbörja uppstigningen och det gör vi i trapphuset här. Detta är alldeles nybyggt och formgett just för museet. Vi lämnar nu undervattensperspektiv som man har i utställningarna på nedervåningen för att ta oss upp mot ett perspektiv där vi betraktar arkeologin och kulturarvet från ytan lite mer. Och för att understryka det så har vi byggt den här trappan som vi är väldigt glada över. Den ska ge känslan av att man lämnar den här hårda sandbotten, det fina ljuset och den klara sikten ute vid Resande man och så sakta simmar mot Östersjöns yta. Ja, nu är vi uppe på översta våningen i museet och här har vi 3 utställningar. Inne till vänster om mig har vi Det delade havet och sen kommer man in till något som vi kallar för uppdraget och därefter så avslutar vi med epilogen. Det här rummet som vi står i, det är också en del av upplevelsen i museet och jag tycker vi har fått till det väldigt fint här. Man ser det fantastiska trapphuset bakom mig och sen har man ju en enastående utsikt över Östersjön här. Och nu så ska Ellen få berätta om utställningen Det delade havet. Så, då har vi kommit in till utställningen som vi kallar för Det delade havet. Och in i den här delen så har vi en lång utställning som går längs med husväggen neråt. Och här så har vi delat upp det i lite olika rum. Och i de här rummen så gör man dels en tidsresa. För man börjar här i stenåldern och så rör man sig framåt i tiden. Men man gör också nedslag i olika länder som ligger längs med Östersjön. Och den här delen som vi står inne i nu, den handlar om en stenåldersboplats i Tybrindvig. Som då var ovanför vattenytan, men sen under århundraden så hamnade det här under vattenytan på grund av de olika rörelserna med landhöjning och havshöjning och allt som hände fram och tillbaka. Så idag är den här platsen på några meters djup. Och den här stenåldersboplatsen, den har man hittat en hel del olika föremål på. Till exempel väldigt mycket som är tillverkat av trä. Och någonting som man har hittat en hel del av är stockbåtar i trä. Och till de här stockbåtarna så fanns det också en hel del olika paddlar.
Och några av de här paddlarna så har det varit väldigt spännande mönster på. Och här inne så kan man faktiskt se en av mina favoritdelar här på museet. Och den har vi längre ner här i utställningen. I den här delen så kan man då alltså måla på mönster på då en kopia av en sån här paddel. Så då tar man penseln här på väggen, sen väljer man ett mönster och så tar man och målar på det på paddeln helt enkelt. Men vi ska ta och röra oss vidare och gå in till nästa del. Välkomna vidare! Nästa del i utställningen, då har vi tagit ett väldigt stort kliv framåt i tiden. För där inne i Tybrinvik så var vi då någonstans för 7000 år sedan och då i Danmark. Och hit in så har vi istället tagit ett kliv till mitten av 1300-talet och till Tyskland. Och här inne så handlar det om ett skeppsvrak som vi kallar för Daschvraket. Och det är då efter var det här skeppet hittades någonstans. Och det här skeppet visade sig vara ett handelsskepp som då har sjunkit någonstans runt mitten av 1300-talet. Vi vet inte riktigt varför skeppet har sjunkit, men vraket kan berätta en hel del om det här skeppet. Och det är då ett handelsskepp som har förmodligen handlat någonstans uppe med Island. Här borta till exempel så kan man se lite grann av det som fanns i lastutrymmet på det här skeppet. Och det var då bland annat till exempel svavel som kom från Island. Men sen så fanns det också renhorn och även fiskben som kommer ifrån fiskar som har funnits ute i Nordsjön. Men vi tar och lämnar nu 1300-talet och kliver in i nästa rum. Här inne så befinner vi oss istället vid ett skeppsvrak som är efter skeppet Solen, ett svenskt krigsskepp som sjönk utanför Gdansk i Polen år 1627. Och det här skeppet, det låg i en blockad utanför Gdansk. Och det gjorde man i flera månader, men efter ett tag så började det bli lite ohållbart att ligga i den här blockaden. Det var väldigt mycket sjukdomar som florerade bland de som fanns i ombord. Och när sommaren började övergå till vinter så beslöt man sig för att man skulle börja bryta upp den här blockaden. Och när det här skedde så såg de instängda polska skeppen att nu hade man sin chans att slå tillbaka. Och i sjöstriden som blev då så exploderade Solen till slut och sjönk ner till havsbotten. Och här inne har vi också lite inlånade föremål. Till exempel så ser man här ett stormstycke som kommer ifrån vraket. Men vi tar och rör oss vidare igen och går in till nästa rum. Här kliver vi istället in till 1700-talet, till vraket efter Frau Maria som sjönk utanför finska kusten under slutet av 1700-talet. Och det här skeppet, det var ett handelsskepp som var fullastat med verkligen den ultimata lyxen på 1700-talet. Det var fullt utav fröer och värdefulla tyger och kritpipor och kaffebönor. Men sen så fanns det också en hel del tavlor ombord. Och de här tavlorna var beställda av Katarina den stora, som vi ser här borta. Hon beställde de här tavlorna till eremitaget som hon hade börjat bygga upp. Men som så många andra skepp så råkade Frau Maria ut för en vinterstorm som ledde till att skeppet gick på grund. Men det sjönk inte på en gång, utan man lyckades bärga en del föremål innan det försvann ner i djupet. Och en av de här tavlorna har man faktiskt lyckats spåra fram idag. Och den kan man se avbildad på väggen här bakom. Den här tavlan finns idag på ett museum i Amsterdam och visar upp en vardagsscen ifrån staden. Så här inne är vi i det näst sista rummet i den här utställningen. Och här inne så handlar det om ubåten U479 som sjönk utanför Estlands kust under andra världskriget. Här bakom kan vi se lite filmat från hur det ser ut nere vid det här vraket. Här inne är vi då i det sista rummet i den här utställningen. Och det här rummet handlar om Estonia. Och här berättar vi om hur själva förlisningen gick till.
Och vi har också en del föremål. Till exempel så har vi här en del utav bogvisiret på plats. Men det stora, hela bogvisiret, det får inte riktigt plats i byggnaden, så det ligger istället ute på Muskö i en lagerlokal. Men en liten del har vi här. Och något mer vi har här inne, det är också att vi har lite olika personer som var med på skeppet som får berätta lite grann om deras upplevelser. Men vi ska ta och röra oss vidare nu in till den näst sista utställningen som finns här inne. Så, nu har jag precis dykt på ett vrak. Det här är ett spel där man får testa själv att vara marinarkeolog som vi har här på museet. Och då är den uppdelad i tre olika faser. Man får dyka ner, sen får man analysera det man har hittat och sen försöka hitta mer historia kring det vraket man har dykt på. Den här utställningen kallas för Uppdraget och det handlar om hur marinarkeologi funkar med svensk perspektiv. I den här den är uppdelad i tre mindre utställningsdelar där den första delen är under vattnet. Förberedelser, vad gör vi när vi kommer under vattnet? Hur hittar vi vraken? Hur dokumenterar vi vraken och vilka prover tar vi? Sen kan vi fortsätta till den andra delen av utställningen som kallas för marinarkeologiska verkstaden. Och här pratar vi om vad gör vi med allt material när vi kommer tillbaka till kontoret. Vad är det vi skickar till analys? Till exempel de här dendrokronologiska proverna skickas till experterna. Man tar hand om föremålen som man har tagit upp, om man har tagit upp föremål. Och sammanställer ritningar och 3D-modeller. Och här får man testa själv och analysera det som man har hittat i dyket tidigare. Men, och som ni ser här finns det väldigt mycket föremål men även mycket digitalt. Här kan man till exempel snurra på 3D-modeller men även titta på vanliga föremål som på ett konventionellt museum. Den sista delen av utställningen den handlar om arkiven och arkivstudier. I vanliga fall innan vi åker ut till något uppdrag så tittar vi lite i historiska kartor, fornsök för att försöka bygga upp en uppfattning på vad vi kan hitta i det området vi kommer undersöka. Sen finns det också en del arkivforskning även efter man har dykt och gjort allt för att försöka få mer historia kring det vi har hittat helt enkelt. Och här är det också en liten blandning av fysiska föremål med mycket digitalt. Och det här blåa skåpet som ni ser här, det är sista delen av spelet. Där man själv får försöka hitta mer information om det vraket man har dykt på. Och nu ska vi gå och titta på den sista utställningen som vi har här på museet. Detta är epilogen. Det är den sista utställningen som vi har här på museet. Som ni ser är det en minidom. Och här har vi tre olika nedslag. Två stycken är i närområdet av museet och en lite längre ut, ut i Dalarö då. Och som ni ser kombineras både flygbilder men även undervattensbilder och 3D-modeller. Och sen kommer vi fram till ytan igen. Ja, och detta var en visning av vårt nya fina museum. Vi får tacka. Tack. Tack så mycket. Ja, ni har nu fått en liten inblick i hur ni har det här på vrak. Mm. Jättefint museum måste jag säga. Passa på att besöka det när ni är i Stockholm nästa gång. Jag tänkte, den är ju väldigt teknikintensiv, det här museet. Och väldigt fina appliceringar av tekniken måste jag säga. Interaktionerna är väldigt trevliga. Jag fastnade bland annat för en
den här kunga, hur man presenterar tronföljd och sånt där bland kungarna. Det hade man gärna haft när man gick i mellanstadiet själv och lärde sig, skulle lära sig alla årtal och sådär. Jag tänkte bara höra, hur har det liksom, har det varit en utmaning under utställningarnas gång med all teknik, eller har det funkat bra? Har ni behövt modifiera saker under tiden och sådär, eller? Ja, så det har funkat bra för det mesta. Men det är ju alltid lite sådana där... Barnsjukdomar? Ja, men precis. När liksom museet kommer igång och vi öppnar upp det och man ska liksom köra igång allting på en gång. Då blir det lite sådana där att oj, när det är jättemycket folk och alla använder allting samtidigt. Då kunde det bli lite sådär att det hackade lite om man fick liksom tänka om och lite sådär. Men för det mesta så tycker jag det funkat väldigt bra faktiskt. Så att det är kul. Hur så interaktionsmässigt och bete sig publiken som förväntat? Eller ja, alltså för det mesta så funkar det bra. Men det har varit lite sådär ibland i själva uppdraget. Då såg ni att då är det väldigt mycket med det här spelet och de olika stationerna. Och där så är vi ganska mycket och går runt och liksom hjälper till så att man kommer igång och sådär. Jag tror att för många som kommer hit så känns det som att just det här VR-upplevelsen också är någonting som man gör kanske till och med första gången när man kommer in hit. Och då är det lite svårt att veta liksom, men hur gör jag nu för att starta igång och hur ska jag titta och sådär. Så att där får man hjälpa till en del. Hur har det funkat med VR-dyket med tanke på pandemisituationen och sådär? Är folk beredda att använda det? Ja, alltså det har ju varit lite svårt det där. Men som vi gjorde var att när det var liksom värst med pandemin och så, då hade vi den här att vi var väldigt begränsade med hur många som får vara inne i samma rum och sådana saker. Men vi har också alltid haft att vid den här VR-stationen så har vi handsprit och papper så att man kan liksom ta och sprita av och torka rent innan man använder. Så att det har funkat hyfsat också skulle jag säga. Och den är utformad som ett cyklop lite grann, den här. Som att man är en dykare och... Precis. Det är metall och hård plast så att det blir lite lättare att torka av än det är inte skumplast och liknande. Nej, just det. Det är ju bra också. Vad bra. Jag tror inte vi har någon fråga i chatten, men om ni har några funderingar så får ni passa på att skriva nu. Annars så tror jag att vi ska koppla om lite inför nästa punkt här.